idag är dagen här då vi alltså ska se till att pranka Jumi med ett episkt tvillingprank. Men det finns ett problem, mina vänner, det är att vi inte riktigt är tvillingar just nu. Kolla, han ser ut som mig, min tvilling ser ut som mig, det är lite konstigt. Men jag ser inte ut som mig, för jag är en ödla. Och jag har blivit förvandlad till en ödla på grund av den onda dockan som gav mig den röda muggen med någon hemsk vätska i det. Därför har jag varit förvandlad till ödlan. Men det var någon av er, eller det var flera av er som skrev den geniala idén att testa drick den gröna muggen. Vad händer då? Kommer jag förvandlas tillbaka till Tommy? Jag vet inte. Eller kommer jag förvandlas till en igelkott som inte har några öron? Vad vet jag? Vi gör så här. Jag tar och dricker den här muggen och ser efter vad som händer. Vänta nu. Det verkar som att jag är tillbaka. Yes, jag är tillbaka, mina vänner. Jag är mig själv. Oj, vad har hänt nu? Okej, vänta här nu. Ödlan är tillbaka med min axel. Sluta skratta, tvillingen. Det här är inte schysst, hörru. Jag är helt normal, fast mitt huvud är fortfarande som en ödla. Vänta nu, vad händer? Jag kanske inte drack upp allting. Jag ska kolla. Nej, det ligger lite kvar. Vi testar att dricka upp det sista också, så kanske jag kommer tillbaka med mig själv igen. Okej, så nu är vi tillbaka med mitt riktiga jag, vilket känns väldigt, väldigt bra. Men ni har fortfarande en sak att behöva fixa till. Det är att min tvilling har blont hår och jag har ju mörkt hår. Så vi går upp till garderoben här borta och fixar till din frilla lite grann, så att det ser ut som min frisyr istället. Jag undrar vilken jag ska ta. Ja, den här frisyren blir bra. Perfekt. Det här kommer bli så bra. Och mina vänner, jag hör nu att Jumi kommer här utanför. Hon kommer precis hem från jobbet. Så vi ska nu sätta igång med det första pranket. Hallå, jag är hemma. Hej. Har du gjort mat? Ja, jajamän, det är bara hugga in. Har du gjort lite mat här? Jag är hungrig. Jag tar den oavsett. Ja, varsågod. Förresten, vad har du gjort för idag för någonting? Inget speciellt. Jag har absolut inte planerat ett prank till dig. Just det. Ja, vad skönt. Just det. Jag går ut och slänger och slänger soporna. Men gör så. Sådär, det var härligt gjort. Vi ska se här nu. Va? Hur gick det där till? Du gick ju precis ut nyss. Vad menar du för någonting? Men du gick ju ut nyss. Ja, men då? Ja, så kom jag tillbaks. Jag var ute och slängde sopen ut över vägen och så kom jag tillbaks. Exakt. Det var väl ingenting konstigt. Det stämmer ju inte riktigt. Va? Vad snackar du om? Men alltså, du sa att du skulle gå ut. Jumi, du är bara så knasig. Jag äter upp nu, det var jättekul att träffa Samis. Jag måste faktiskt upp och redigera en video. Jag har en viktig video som kommer upp imorgon. Okej, vi ses lite senare, hej då. Alltså, hallå. Gud, vad konstigt. Hallå, tjena, tjena. Va? Hallå, du gick upp precis. Nej, jag var ute och slängde soporna en säng bara ju. Hur kan du ha gått upp och sen kommer du ut genom dörren? Jag fattar ingenting. Okej, mina vänner, vi har alltså kört första pranket på Jumi här. Det här blir så så bra, hon fattar nog ingenting. Vet du vad vi gör nu? Nu kör vi prank nummer dos. Jag har väl inte missat Ödlands alldeles egna hype-tröja. Den finns att köpa på tommymerch.se. Så mina vänner, nu ska vi göra ett riktigt speciellt prank. Det är så att jag och Jumi bjuder på en fest i Blocksberg nästa vecka. Och jag ska göra ett riktigt sprudlande prank på henne där jag ska byta kläder. Tommy! Okej, hon är här nu. Hon är här nu. Yes. Tommy! Ja. Jag står här ute med dig. Jo, men det låter som att hon på dör eller någonting. Tommy! Vadå? Alltså, brinner det någonstans eller? Nej, det gör det inte. Men jag har stått och väntat nu. Okej. Jo, men nu är det så här. Jag tänkte att du skulle få stå här. Och du måste säga vilka kläder jag ska ha på mig till festen. Jag kanske testat 4 olika klädesplagg. Okej? Du måste vara ärlig mot mig också och säga vilka kläder som är bäst. Okej? Okay? Jag ska bara byta om här. Vänta en sekund. Bokstavligen. En sekund, okej? Okay? Ja, då kör vi. Sure. Wow, hur fort gick inte det där? Det där var jättekonstigt. Men vad tycker du om mina kläder då? Är de fina eller? Men hur kunde du byta om så snabbt? Jag fattar ingenting. Ja, vadå? Okej, vi kör på de här kläderna. Jag testar nästa kläder istället, klädesplagg. Vad tycker du om den här då? Jag går in och byter om en snabbis. Typ den här då. Vad tycker du om den då? Okej, är det fin eller? Hur gick det där till? Fattar ingenting. Jo, men fokusera lite på hur snabb jag är. Jag är ganska snabb. Jag har tagit fram en teknik på att ta fram på sig en tröja av en tröja på ungefär 0,5 sekunder. Så jag håller lite på att bry dig om det. Utan jag vill bara veta vad tycker du om mina utstyrsel. Är fin eller är det snygg? I så fall tycker jag den första var mycket bättre. Okej, du tycker det? Okej. Jag vet inte, tycker inte skorna är lite snygga då? Kolla, vilka små söta fötter jag har. De är superfina, verkligen. Okej? Jo, de var ju säkert jättefina. Men hur gjorde du det?
det där? Jag fattar ingenting, Tommy. Man är snabb ibland, vet du. Okej, jag ska gå och testa en sista utstyrsel nu. Och den kommer här, vänta en sekund bara, så går jag in och byter om. Sådär, ja, ja, men se så fint. Vad tycker du om den här nu då? Alltså, nej, Tommy, du har gjort någonting. Erkänn, nej. Du har gjort någonting. Jumi, berätta nu för mig, vilken är din favorit? Jag tycker den här som jag påminner just nu är väldigt, väldigt snygg. Jag tyckte första outfiten var snyggast. Den första outfiten, okej. Okay, då går jag in och byter om den. Vi ses lite senare, okej? Okay? Vi ses lite senare. Okej. Du gjorde det så bra, tvillingen. Vi kan inte bli så mycket bättre. Varför står du och kysser min garderob för? Tycker du om min garderob eller gör det? Okej, det är okej. Du får tycka om min garderob. Tyck om den. Vi kör nästa prank. Men innan vi gör det så ska vi kolla på dagens namn på Tomtens önskelista. Dagens namn på Tomtens grötli... Tomtens önskelista är... Pascorio! Nu är vi väldigt, väldigt tysta, hörni. Jumi håller på och gräver i rabatten här ute trots att det snöar så mycket, hon är så knasig. Men Tomotvillingen, se till att sitta här och vänta. All right? Bra, då kör vi så här. Vi ska alltså ut och pranka Jumi. Med det här pranket kallar jag maratonpranket. Ni kommer förstå varför strax. Jumi! Ah, där är du, Jumi. Okay. Går det bra med rabatten eller? Ja, jag tar väl lite ogräs och löv och sånt. Okej, det är bara snöat väldigt mycket i Blocksberg på senaste tiden. Verkligen, det börjar bli vinter nu. Yes, på tal om vinter, Jumi, kyla. Det var väl länge sedan vi var ute och sprang, tycker du inte det? Jo, det var det väl. Vi behöver röra på oss lite mer, känner jag. Så, därför skulle jag vilja utmana dig på Blocksberg runt faktiskt. Det hade varit rätt nice om du frågar mig. Men vadå, vad var det nu igen? Ja, det är... alltså man ska springa runt hela Blocksberg så snabbt som möjligt. Och vinnaren är bäst i världen, typ. Okej. Okay. Så jag tänkte så här, Jumi. Om du är taggad och känner att du har rätt skor på det så skulle jag kunna ta tid. Vad var ditt tidigare rekord för någonting? Okej, 28 minuter och 15 sekunder. Så det är alltså det du ska slå idag, Jumi. Så att jag säger så här. Du får ställa det här framme så säger jag klara, färdiga, gå. Och sen tar jag tid för dig. Och vi får se om du kan slå ditt gamla rekord. Är du redo, Jumi? Jajamän, det är jag. Då säger jag klara, färdiga, spräng! Okej, mina vänner, det här kommer bli så bra. Vi ska bara se så hon fortsätter springa. Japp. Hon springer, hon försvinner härifrån. Okej, tvillingen, vart är du? Tassar du kvar här? Ja, men fantastisk doodle. Okej, nu är det så här, tvillingen, att jag skulle vilja att du följer med mig nu. Om du hoppar upp och följer med mig bort hit, så ska vi ska bara se så Jumi inte... Okej, hon är borta. Bra. Följ med mig hit nu. Det här kommer bli så bra. För känner det min tur att springa det här loppet, så ska jag springa åt ena hållet. Och sen bara några sekunder efteråt så kommer tvillingen tillbaks. Som att jag är världens snabbaste person. Typ snabbare än en gris. Just det. Så du skulle... Vänta här nu. Det här är inte smart. Om Jumi kommer där... Du skulle kunna gömma dig bakom det här trädet. Så när Jumi kommer så ser inte hon dig. Okej? Okay? Ja, precis. Där. Eller hon kommer ju från det här hållet. Du måste stå på den här sidan. Okej? Okay? Så. Vi ska nu se. Det enda vi behöver göra nu är att tvillingen gömmer sig. Så inte Jumi ser honom. Sen när hon kommer tillbaks så utför vi prankelanket. Tommy, jag är snart framme. Okej, vänta nu, vi måste kolla tiden här. Du kan slå ditt gamla rekord, Jumi. Kom igen, här framme i mållinjen, jag tror på dig. Kom igen, Jumi. Din gamla Gud. Jumi, du slog ditt gamla rekord. Du sprang på 25 minuter. Är det sant? Jumi, alltså... jag är så trött, ska du veta. Jumi, jag är riktigt, riktigt rackars stolt över dig. Du får sitta där och hålla din andan nu. Om du kan göra en liten grej, det är att du måste ta tiden på mig, okej? Okay? Kan du fixa det? Hur lång tid sprang jag på nu? 25 minuter, precis. 25,00. Så det var ditt nya rekord, om du inte hörde det. Var det riktigt rackars bra. Så, Jumi, du kan sitta sådär faktiskt och kolla på mig när jag springer härifrån. Det blir jättebra. Klara, färdiga, gå! Då springer vi! Ser du snabb jag, Jumi? Jag är snabbare än vinden! Jag är snabbare än en fjärt i rymden! Jag heter Tommy och jag är jättesnabb! Just det, där är jag! Jag går iväg hitåt och smyger in här. Okej, kolla nu, mina vänner. Den andra Tommy-tvillingen kommer att komma nu. Okej, nu är väldigt tysta.
Här kommer jag. Jag kommer där. Jag är världens snabbaste. Oj, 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 oj. Nu äntligen är jag framme. Fick jag rekordtid eller? Oj, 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 det var jobbigt. Hur kom du hit så snabbt? Nej, jag är ganska snabb, Jubi. Nej, vänta nu här. Jo, det är jag visst. Vänta nu. Var? Hur gick det där till? Har du springit runt huset? Nej. Nu fattar jag ingenting. Jag fattar ingenting. Vad gör du för någonting, Tommy? Vad har du gjort? Har du hittat tidsmaskinen eller någonting? Vänta nu här. Vänta, jag känner igen det där skrattet. Jo, okej, okay, okej, ni gör inte med vänner nu. Tjena, tjena läget. Alltså, vad gör du? Nu fattar jag ingenting. Jo, men det. Vad gör du här borta? Hela den här videon handlar om att du inte fattar någonting. Du är ganska knasig. Säg hej till min... Titta, det är två Tommy. Vänta, säg hej till min tvilling. Det här är alltså min tvilling. Han har hängt med oss hela dagen här, men du har inte fattat det. Han är exakt som jag, fast han luktar lite mer illa och lite mer blomflugor och grejer bredvid sig. Men annars är han exakt som mig. Okej, okay, alltså det här är jättekonstigt. Hur visste du att du hade en tvilling? Nej, det är en lång historia, Jumi. Du får gå tillbaka till mina videos tidigare och kolla vad som har hänt egentligen. Så det är en väldigt, väldigt lång historia som handlar om spelmästaren och dockan och allt det här. Kom igen då! Nu tar jag dig! Nej! Okej, man kan alltså göra sådär bollar nu i Blockbird. Det är faktiskt väldigt, väldigt roligt. Okej. Sluta med! Okej, det räcker. Okej, Tommy. Ja? Jag kom på en sak. Okej. Om vi ska vara lite allvarliga. Posten kom. Okej, okay. Det låter jätteallvarligt ju med att posten kommer. Jag menar, hallå, det är rätt farligt att brev och grejer kommer i brevlådan. Nej, jag men menar, det jag hittade i brevlådan. Okej. Okay. Det var att vi har fått ett nytt brev från spelmästaren. Ett nytt meddelande från spelmästaren, skojar du med? Ja, ja. Oh, jag vet vad det är. Det. Ja, det gör vi ju, men jag tror att det är den sista ledtråden som spelmästaren ska ge oss. Så vi går och kollar på det på en gång, tycker jag. Du har nu lyckats klara av den sista utmaningen. Det du nu får är den sista ledtråden. Och nu har du alltså samtliga bokstäver för att kunna lösa den här gåtan. Om du gör det så är du på god väg att rädda pandan. Så, okej. Vi har då alltså, Jumi, vi har alltså bokstäverna R, G, B, A, D, R, O, E. Vad tusan kan det bli för ord? Jag har ingen aning. Har ingen aning? Någonting borde det kunna bli. Man måste ju kasta om dem på något sätt. Badgrubbesk? Nej, det är inga ord. Jumi, jag tror vi gör så här. Vi har en hel armé av smarta följare på min kanal. Och vi gör så här. Kan ni lösa vad det blir för ord på spelmästarnas gåta? För nu har vi alla ledtrådar som vi någonsin kan få. Och om vi löser den här ledtråden så kan vi till slut hitta vart pandan är. För pandan är fortfarande kidnappad. Jag vet inte riktigt var den är. Så kan ni lösa den här gåtan så vore ni världens bästa. Gör det till nästa video. Så ses vi då. Jumi, förlåt att jag prankade dig. Vi ses nästa gång. Hej då.